Drottning Petty hade levt ett liv fyllt av magi, äventyr och kärlek i det förtrollade Disney-världen. Nu, som drottning, regerade hon tillsammans med sin älskade kung och prins, och deras kungarike var en plats där drömmar blev verklighet och där ingen dag var den andra lik. Men trots allt detta saknade Petty något i sitt hjärta, även om hon inte riktigt kunde sätta fingret på vad det var. En dag, när Petty promenerade genom den glittrande skogen som omgav slottet, hörde hon ett svagt ljud från ett buskage nära en magisk sjö. Hon närmade sig försiktigt och till sin stora förvåning såg hon en liten flicka sittande ensam och förtvivlad. Flickan, som hette Freya, hade på något sätt råkat hamna i Disney-världen av misstag och visste inte hur hon skulle hitta tillbaka hem. Petty, vars hjärta alltid var fyllt av vänlighet, satte sig ner bredvid flickan och la en tröstande arm runt henne. "Vad gör du här alldeles ensam, lilla Freya?" frågade hon med mjuk röst. Freya, med tårfyllda ögon, berättade att hon inte visste hur hon kommit till den magiska världen. "Jag var bara hemma och drömde om prinsessor och äventyr. Och plötsligt var jag här. Jag vet inte hur jag ska ta mig tillbaka." Petty kände genast en stark anknytning till den lilla flickan. Hon såg sig själv i Freyas drömmar och längtan efter något större. Hon beslöt sig för att ta Freya med sig till slottet, där både hon och hennes man, kungen, välkomnade flickan med öppna armar. Freya fick ett rum i slottets torn med den mest fantastiska utsikten över Disney-världens förtrollade landskap. Dagarna gick och Freya började trivas mer och mer i sitt nya hem. Hon och Petty spenderade sina dagar med att utforska Disney-världens alla magiska hörn. De dansade på moln, skrattade åt talande djur och skapade de mest fantastiska TikTok-videorna med magiska filter som fick hela kungariket att glittra. Freya kände sig lycklig, men ändå fanns en känsla av att hon inte riktigt hörde hemma. En kväll, när månen hängde som en stor pärla på himlen och hela Disney-världen var inbäddad i ett silverljus, satt Petty och Freya tillsammans i slottets stora ballsal. Petty såg på Freya och visste att det var dags att ställa en fråga som länge legat på hennes hjärta. "Freya," började Petty mjukt, "skulle du vilja stanna här för alltid? Skulle du vilja bli en del av vår familj och kanske till och med en prinsessa?" Freyas ögon vidgades i förvåning och glädje. "Verkligen? Skulle jag få stanna här och bli en prinsessa?" Petty låg varmt och nickade. "Ja, min kära. Jag och kungen har talat om det och vi vill adoptera dig som vår dotter. Du är redan en del av vårt hjärta." Freya kastade sig i Pettys armar och viskade tårfyllt. "Det här är mer än jag någonsin vågat drömma om." Dagen för adoptionen var inget mindre än spektakulär. Hela Disney-världen firade den nya prinsessan Freya och magin flödade fritt överallt. Den stora slottssalen fylldes med de mest storslagna dekorationerna. Gulddraperade väggar, kristallkronor som glittrade som stjärnorna själva och ett hav av blommor i regnbågens alla färger. Alla invånare i Disney-världen samlades för att se Freya bli adopterad till kungafamiljen. När Freya trädde fram till tronen, klädd i den mest magnifika prinsessklänning hon någonsin kunnat föreställa sig, gjord av de finaste siden och dekorerad med äkta stjärnstoft, började magin verkligen flöda. Kungarikets gamla besvärjare vävde en särskild förtrollning över henne. En förtrollning som skulle ge henne inte bara en prinsessas titel, utan också den sanna magin i sitt hjärta. Hennes klänning glittrade i takt med varje steg hon tog och hennes krona, som var gjord av månens ljus, satt perfekt på hennes huvud. Men precis när Freya blev kungligt krönt hände något oförutsett. En magisk portal öppnades i slottets ballsal, en rest från den värld hon ursprungligen kom ifrån. Alla gästerna såg förvånat på medan portalen sprakade och gnistrade med mystiska färger. En röst ekade från andra sidan portalen, en röst som lät som en gammal vän. "Freya," sa rösten, "du kom hit för att uppleva dina drömmar, men nu är det dags att välja. Vill du återvända till din gamla värld eller stanna här som Disney-världens prinsessa för alltid?" Alla i rummet höll andan. Freya stod framför portalen med möjligheten att gå tillbaka till sitt gamla liv. Men när hon såg på Petty och kungen och alla de människor hon kommit att älska, visste hon vad hennes hjärta sa. "Jag stannar," sa hon med beslutsamhet i rösten. Och med de orden stängdes portalen för alltid och Freya blev officiellt en del av kungafamiljen.
Från den dagen var Freya inte bara en prinsessa av Disney-världen, utan också ett levande bevis på att magi verkligen finns och att de största drömmarna alltid kan bli verklighet om man vågar följa sitt hjärta.